Hej, hallå! Idag avslutar vi avsnittet om, eller kapitlet om geometri och avsnittet om koordinatgeometri genom att gå igenom en till formel som heter mittpunktsformeln. Och så ska vi kika på ett räkneexempel på när vi kan använda oss av den. Mittpunktsformeln. Den säger nämligen att om vi har en punkt M som är mittpunkt på en sträcka. PQ. Sådär. Där punkterna P och Q då har koordinater som ges av x1, y1 för P och x2, y2 för Q. Ungefär som igår då på när vi pratade om avståndsformen. Om det gäller, då har punkten M koordinaterna. Och då brukar man kalla dem för xm då. Som ges av x1 plus x2 delat med 2. Och på samma sätt ym får vi genom att ta y1 plus y2 och dela med 2. Och tittar vi på de här uttryckena, då ser vi att de där räknar ju faktiskt ut medelvärdena av koordinaterna för p och q. Så xm är medelvärdet av x-koordinaterna för p och q och ym är medelvärdet av y-koordinaterna för p och q. Så det är väl värt att notera. Och vårt första mål för dagen då, det är alltså att bevisa att det här är sant. Och vi börjar precis som vi gjorde igår med att betrakta de här två godtyckliga punkterna. P och Q då. Då skriver vi in att de ska ha de här koordinaterna som är angivna i formeln. Och vi kommer att fokusera först på x-koordinaterna. Visa här att vi kan räkna ut x-koordinaten för m med den första formeln här. Och sen kommer vi bara att hänvisa till att man kan göra på samma sätt för att härleda formeln för y-koordinaten. Så jag kommer bara rita in då x-koordinaterna när vi ritar figuren här. Och då ska vi se, då behöver vi ett koordinatsystem va? Kan. Och så sätter vi in lite punkter då. Vi sätter P här nere i tredje kvadranten. Vi sätter Q här uppe. Och då tänker vi alltså på den här sträckan PQ. Att det någonstans där ska finnas en mittpunkt mellan P och Q. Och vi fortsätter också som vi gjorde igår med att lägga in ytterligare en punkt R som har då samma x-koordinat som Q och samma y-koordinat som R. Det vill säga den hamnar då lodrätt nedanför Q och vågrätt till höger om P i punkten R här då. Så vi har alltså x-koordinaten x2 för Q och R. Vi har x-koordinaten x1 för P. Och som sagt, jag ritar inte in y-koordinaterna här nu. Därför vi är intresserade av att ta reda på x-koordinaten för mittpunkten här på sträckan PQ. Så vi går vidare här nu då. Och så, ja, vi kan ju bara rita in här också att de här horisontella och vertikala linjesegmenten, de bildar ju faktiskt en triangel här också, PQR.
Och det vi ska göra här nu då, det är att vi utgår från mittpunkten. Som hette M och som hade en x-koordinat som hette xm och en y-koordinat som hette ym. Och den ligger på sträckan PQ. Vi ritar in den då här någonstans, va? Från den punkten till en annan punkt som får heta S, som har samma x-koordinat som medelpunkten men samma y-koordinat som P. Var hamnar den? Den hamnar, ska vi se. Här har vi xm. Den hamnar här nere, va? Här har vi ju y1, va? Så där är punkten S. Skriver y1 här inne, tror jag. Och den ligger alltså på sträckan PR. Och mellan de punkterna ritas en parallell transversal, va? Till QR. Så om jag ritar den här sträckan MS, eftersom den också är vertikal, va? Så är ju den parallell med den sträckan. Och det vi har fått här då, det är ju en triangel med en topptriangel som är likformig med hela triangeln enligt transversals eller topptriangelsatsen. Och vi har dessutom fått linjesegment som är indelade proportionellt, va, enligt transversalsatsen. Och de är inte bara indelade proportionellt, utan det är ju så att mittpunkten M här, den är ju per definition då den punkt som delar sträckan PQ i två kongruenta sträckor. Så vi säger det, eftersom punkten M delar sträckan PQ i två kongruenta sträckor, PM och QM är kongruenta, de är lika långa. Då kommer även enligt transversalsatsen då, som vi sa, den här punkten S att dela sträckan PR i de två kongruenta sträckorna som vi kan skriva upp här då. Det blir ju dels PS. Och hur lång är PS kan vi fundera på? Den här biten. Ja. Den är ju skillnader i x-koordinater mellan S och P, va? Och S har x-koordinaten xm och P har x-koordinaten x1, ser vi. S ligger ju på samma x-koordinat som m och P har ju x-koordinaten x1. Så PS kan vi alltså skriva som xm minus x1 när vi pratar om längden på den. Och den är kongruent med den här andra sträckan här borta, va? Transversalsatsen säger ju det att en parallelltransversal i en triangel delar sidlängderna i proportionella delar. Så om de här är lika långa så måste de vara lika långa. Så vi lägger till det då, att de är kongruenta och då heter den andra RS till exempel. Och hur lång är den då? Ja, då får vi ta x2 minus xm, va? X-koordinaten för R minus x-koordinaten för S. Så RS kan vi skriva då har en längd som är x2 minus xm.
Och det betyder att nu har vi då två stycken uttryck för PS och RS och deras längder som vi vet är lika stora. De där kan vi alltså sätta ihop till en ekvation. Och ur den ekvationen kommer vi kunna lösa ut XM. Så vi skriver det. Den gemensamma x-koordinaten XM löses ut ur följande ekvation. Och ekvationen är då att sträckorna PS och RS, eftersom de är kongruenta, är lika långa. Och jag kan då byta ut PS mot XM minus X1, sa vi, och RS mot X2 minus XM. Och förhoppningsvis så kan vi skriva om den där då till den här ekvationen, den här formeln. Och vi ser att vi har de komponenter som behövs. Vi har XM med och sen har vi X1 och X2. Det är bara det att XM står på två ställen just nu. Jag skulle vilja samla ihop XM i vänsterledet. Och det gör jag enklast genom att lägga till ett XM i båda led för att eliminera den ur vänsterledet. Jag kan samtidigt passa på att flytta bort X1 ur vänsterledet genom att addera med X1 också på båda sidor. Det jag får kvar då i vänsterledet, det är ju två stycken XM. Och i högerledet får jag X1 plus X2. Och nu är vi nära svaret. Återstår väl bara då att dividera båda leden med 2 för att eliminera 2an i vänsterledet. Och då har jag löst ut XM och så säger vi att XM är alltså lika med X1 plus X2 delat med 2. Precis som mittpunktsformeln då säger här uppe. Och vi är inte riktigt klara då, men vi kan ju sen säga bara att y-koordinaten bestäms på samma sätt. Och så avslutar vi med vilket skulle visas. Så då har vi visat det. Att om vi har två stycken ändpunkter så kan vi bestämma mittpunktens koordinater genom att ta medelvärdena av ändpunkternas koordinater var för sig. Så vi ska vi tillämpa det då i ett litet exempel. Vi har en polygon som har hörn i fyra stycken angivna punkter, så det är en fyrhörning här då. Och vi ser att alla punkterna ligger med positiva x- och y-koordinater, det vill säga i första kvadranten. Och de är alla mindre än 10, va? Så att jag ska försöka rita här då. Här någonstans. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8. 10. Så någonting. Där har vi 5. Och där har vi 10. Där har vi 5. Och där har vi 10. Så. Och så försöker vi rita in då de här punkterna. Vi kan väl börja med 0, 0. Det där är origo det, va? Och sen har vi x-koordinaten 8, y-koordinaten 4, den hamnar här borta. X-koordinaten 6, y-koordinaten 8, har vi här uppe. Och sen har vi en x-koordinat 2 och en y-koordinat 8, så den hamnar på samma höjd. Men lite närmare y-axeln. Och så tar vi och målar lite grann här. Den där får vara röd, det var vår första punkt. Vi namnger de här också. Vi kallar den för A, B, C och D. Och så målar vi lite grann här också. Så A är ju den punkten förstås. B är den punkten. C är den här. Och D är den där. Och så ritar vi polygonen också.
Så jag drar linjesegment då mellan alla punkterna. Och vi ser att det här blir ju en ganska oregelbunden fyrhörning. Det verkar inte vara några sidlängder som är lika långa. Det verkar inte vara några sidor som är parallella med varann. Och det här gäller faktiskt i allmänhet. Det är inte bara för just den här polygonen. Att om vi hittar mittpunkterna på alla sidorna och ritar en polygon av dem, då kommer det alltid att bli en parallellogram. Och vi ska visa att det gäller för just den här polygonen. Så då måste vi alltså rita in då mittpunkterna. Så vi har en här någonstans, va? Vi har en här. Där och där. Och jag ser eftersom jag har ritat noggrant att de där verkar hamna också på heltalskoordinater, vilket ju är praktiskt. Men vi ska ta och namnge dem också. Så den här får heta E. Den här får heta F. Och sen har vi G och H här borta. Och så kikar vi då på den här polygonen som bildas när vi ritar linjesegment mellan mittpunkten också. Och kikar vi på den här figuren då, då verkar det väl ganska rimligt, va, att de här är en sidor i en parallellogram. Det ser nästan ut som en rektangel till och med. Men vad är det vi ska göra nu då? Vi ska alltså visa att det här är en parallellogram. Och vi kan ju se bara genom att titta att den där sidan, den sjunker två steg på tre steg på samma sätt som den här sjunker två steg på tre steg. Så de ser ju ut att vara lika långa. Men framförallt så är de alltså parallella. Och det är det vi vill visa. För om sidan FE och sidan GH är parallella med varann och även sidorna FG och EH är parallella med varann, då har vi en parallellogram. Och då vet vi i och för sig också att sidlängderna kommer att vara parvis lika stora. Men för att visa att två linjer är parallella då, i ett koordinatsystem, ja, då kan vi ju faktiskt använda oss av deras lutningar. Så om vi skulle kunna bestämma k-värdena för FE och GH, då skulle vi kunna jämföra dem och säga om de är lika stora, ja, då är linjerna parallella. Och det kan vi göra med tvåpunktsformeln, där vi behöver då koordinaterna för punkterna F och E till exempel. Och då kan vi bilda differenskvoten, säger vi då. Det vill säga där vi ser hur mycket har den sjunkit eller förändrats i y-led och hur mycket har den förändrats i x-led. Och så kvoten mellan dem då är ju lutningen. Men för att göra det behöver vi först bestämma då koordinaterna för de här punkterna. Så nu börjar vi vår resa här då genom att bestämma inte bara dem utan allihop. Alltså alla mittpunkters koordinater. Och det gör vi lämpligast då med mittpunktsformeln. Så om jag nu till exempel vill bestämma x-koordinaten för punkten E, hur skulle jag göra då? Jo, då skulle jag bilda medelvärdet, va, av ändpunkterna. X-koordinaterna för ändpunkterna. Så då tar jag alltså XC som är den ena ändpunkten och lägger ihop med XB som är den andra ändpunkten. Och så bildar jag medelvärdet av dem då genom att dela med 2. Så att jag tar alltså X-koordinaten för C som var en 6a. Jag tar x-koordinaten för B som var en 8. Lägger ihop dem och delar med 2. 6 plus 8 är 14. 14 delat med 2 är 7. Och tittar vi i vår figur, va? Punkten E här. Oj. Punkten E här, vad ligger den på för x-koordinat? Ja, på 7. Va? Därför den är mitt emellan C som har x-koordinaten 6 och B som har x-koordinaten 8. Och det här får vi göra även för y-koordinaten då. Y-koordinaten för E får vi genom att
bilda samma medelvärde då av y-koordinaterna för c och b. Så vi tar och tittar på dem då. Vad hade vi för y-koordinater? Ja, y-koordinaten för c var ju 8 och y-koordinaten för b var 4. Plus 4 är 12. 12 delat med 2 är 6. Så då har vi den då. Mittemellan 8 och 4 har vi 6. Så då kan ni den principen, tror jag. XF och YF kan jag då bestämma på samma sätt. Genom att bilda medelvärdena. Vad ska jag ta där då? För XF då är det medelvärdet av XD och XC. Och för YF är det medelvärdet av YD och YC. Ja, jag kanske inte skriver in de där namnen. För XD var ju då 2. Ska vi se, så här. Och XC var 6. Så jag tar då 2 plus 6. Och så tittar jag på samma då YD som var 8 och YC som också var 8. Så tar vi dem då. Så. Och vad blir det där då? 2 plus 6 är 8 delat med 2 är 4. Så jag har x-koordinaten 4 för D eller för F och för 8 plus 8 delat med 2. Vad får jag där då? 8 plus 8 är 16 delat med 2. Det blir ju 8, va? Och det verkar väl rimligt, va? Om båda de här ligger på y-koordinaten 8, då bör den också ligga på y-koordinaten 8. Vad har vi sen? Vi har punkten G. Tar vi XG och YG. Hur stora är de? Ja, vi ska ta medelvärdena av deras x- och y-koordinater. Så vad har vi då? XG. Den ligger mitt emellan A och D, va? Så jag ska ta XA och XD. Och XA, det var ju 0. XD var 2. YA är också 0. YD är 8. Så jag tar x-koordinaten och y-koordinaten för A och lägger ihop med x-koordinaten och y-koordinaten för D. Och vad blir det där då? 0 plus 2 delat med 2, det blir 2 delat med 2, det är 1. 0 plus 8 är 8, 8 delat med 2 är 4. Så har vi x- och y-koordinaten för G. Och så avslutar vi med x- och y-koordinaten för H också då. Och vad blir de? Återigen medelvärden. Och vad ska vi fylla i här då? Ja, XH ligger mitt emellan A och B. Så vi tar x-koordinaten för A, x-koordinaten för B, y-koordinaten för A, y-koordinaten för B. Så här har vi A's x- och y-koordinater och sen har vi B's x- och y-koordinater. Medelvärdet här, 0 plus 8, 8 delat med 2 är 4. Och medelvärdet här, 0 plus 4 är 4 delat med 2 är 2. Puh! Så nu har vi alla punkter. E har x-koordinaten 7 och y-koordinaten 6. F har x-koordinaten 4 och y-koordinaten 8. G har x-koordinaten 1 och y-koordinaten 4 och H slutligen har x-koordinaten 4 och y-koordinaten 2. Och då kan vi gå över på det vi ville göra, va? Vi ville titta på lutningarna för de här sidorna. Bestäm sidornas lutningar. Så då vill jag först bestämma, vad sa vi, lutningen för linjen från F till E. Hur får vi den? Ja, då skulle jag ta alltså y-koordinaten för E
och x-koordinaten för e. Dra bort y-koordinaten för f och x-koordinaten för f. Det här är tvåpunktsformeln. Och vad får vi här då? Y-koordinaten för e var en sexa. X-koordinaten för e var en sjua. Och sen har vi punkten f då. Har y-koordinaten 8 och x-koordinaten 4. Och det vi får då, 6 minus 8, det är minus 2. 7 minus 4 är 3. Det vill säga, som vi såg i figuren, linjen sjunker 2 steg på 3 steg i x-led. Vilket betyder att den här lutningen minus 2 tredjedelar. Och jämför vi det då med lutningen hos sträckan GH. Hur gör vi den? Ja, samma differenskvot va? Vi tittar på punkten H först. Y-koordinaten är en 2 och x-koordinaten är en 4. Och punkten G, då har vi en y-koordinat som är 4 och en x-koordinat som är 1. Så även här va, får vi minus 2 i täljaren och 3 i nämnaren. Vilket betyder att den här har också lutningen minus 2 tredjedelar. Och vi kan dra slutsatsen då att de här två linjerna är parallella. Jag ska skriva upp den på slutet, men vi gör klart det här med sidornas lutningar. Så att återstår här då vi ska titta på GF och HE, om de är parallella. Så GF måste vi räkna lutningen på differenskvot, där vi tar x-koordinat och y-koordinat för F som är 8 och 4. Minus x-koordinat och y-koordinat för g som är 4 och 1. Då. 8 minus 4 är 4. 4 minus 1 är 3. Så 4 tredjedelar lutar den. Och avslutar vi med... vilka har vi kvar då? Vi skulle gå från h till e. Va? Och där har vi också då... E hade en y-koordinat som var 6 och en x-koordinat som var 7. Och H har en y-koordinat som är 2 och en x-koordinat som är 4. 6 minus 2 är 4, 7 minus 4 är 3. Så även de då är har samma lutning. Vilket betyder att även de här två sidorna är parallella med varann. Så vi tar det i vår slutsats. Eftersom KFE är lika med KGH så är det ekvivalent med att sidorna FE och GH är parallella. Va? Om två linjer har samma lutning så är de parallella. Och är de parallella så har de samma lutning. Och dessutom gäller att eftersom KGF är lika med KHE så även det är då ekvivalent med att sidorna GF är parallell med sidan HE. Och alltså är polygonen EFGH en parallelogram. Vilket vi skulle visa.